därför det blev. Jag har gått över till det, vad heter det? Guldiga skalet igen med lock. Hej, det är tisdag. Jag har ingen aning vad klockan är, men jag tror ungefär 25. Jag kokar mitt ris och lagar mat typ. Gud vad jag blev varm. Jäklar. Jag ska ha laxixar kassasås, men det blir mat över. Så att jag ska bara värma upp det i mikron. Jag har det på spisen, för jag har ingen annanstans ställa det. Jag har det i en djup tallrik. Så jag svettas, alltså det är helt kopiöst. Jag har gått från det stora rummet in hit här, svettas som en idiot. Gud, jag kokar ris. Jag hoppas att det går bra där borta. I'm coming back. Jo, men det kokar, jag ser inte utan glasögon. Och när den plingar så är det 5 minuter kvar, då tänkte jag mikra min mat. Inte i 5 minuter, men så att det blir precis lagom. Jag har tvättat, jag har hängt upp tvätten. Jag lufttorkar här, så slipper jag gå ner igen. Hon grannen förra veckan kom ner också när jag tvättade. Och då fick hon min tvätttid, för jag var ju färdig, så det var inga konstigheter. Hon kommer ner idag också. Och ska kolla om vilken dag hon skulle tvätta. Och hon ska tvätta som imorgon. Men i och med att jag var färdig strax innan 12, så fick hon min tvättstid. För jag ska ju göra en färdig. Varför ha den fram till 8 på kvällen när jag inte tvättar? Nu är laxen i mikrovågsugnen. Nej, så hon fick min tvättstid. Jag var färdig, hon blev nöjd. Jag hoppade in i duschen, hängde upp det sista. Jag åt lunch, hoppade in i duschen och tog min powernap i nybäddad säng. Så det har jag också gjort idag. Det är min tandprotes som gör att jag pratar konstigare än vad jag brukar. Nej, jag vill inte duscha mer idag, men det blir en till dusch. Alltså seriöst, alltså detta är ju... Jag bör vara van. Jag har druckit alldeles för lite också. Men så vi tar på oss brillorna igen för att se om mitt ris kokar här. Nej, jag får kolla. Det är hur fint som helst, jag får säga. Men det ser jag ju för sig inte, men det kokar jättebra. Nu ska ta min kvällsmedicin. Det kan jag lika bra göra nu. Jag tänkte faktiskt titta på Mulan på engelska. Jag har fastnat för det är Disney. Så då var den väck. I början tyckte jag att man var så jäkla tröga att få ner. Och där är ju liksom glidmedel, det kan jag inte säga. Men alltså sån lite glidigare grej. Alltså de är jättetorra. Jag tyckte det var jättejobbigt att svälja i början, men nu är det bara till svälja. Jag har inte problem med att svälja tabletter i allmänhet. Det bara slinker ner. Jag har någonting att svälja med, så jag kan svälja tabletter som de är. Jag måste ha vatten, saft, läsk, ja, whatever. Jag har druckit alldeles för lite som sagt, så jag får dricka nu som en toka. Vänta, rena riset, jag vet inte hur länge. Men i alla fall, dagen har varit bra. Fram tills nu när jag sitter och sätter sig igen. Jag ska kolla min lax. Vi ses när vi ses. Så får ni ha en bra tisdagkväll. Hej och god kväll. Klockan har blivit 21:52. Jag har bara detta på mig. Jag är på väg till att lägga mig. Det blev så här att jag så på ett bröllop faktiskt, där de började sjunga och spexa och lite så. Så jag blev lite sugen på att trycka in mina hörlurar och sätta igång en musikfilm på YouTube och bara käka loss. Så jag hade
egen liten disco här hemma. Själv. Alltså det är som befrielse. Man går in i liksom bubbla. Jag är över 30. Det känns lite löjligt att berätta. Men liksom, jag har fått svettas igen. Alltså det är så skönt. Jag älskar ju duscha, men det blev lite sent bara, tyvärr. Men ja, nej, ja, det är så skönt. Och sen får man välja sin egen musik och alltså jäklar. Jag är jättetörstig, jag har gått över till min vattenflaska som jag har på gymmet. Alltså jag måste dricka. Gymmet. Alltså, det gick väl bra till en viss del. Mitt problem var bara det att maskinerna var upptagna. Både crosstrainer och rullband var upptagna när jag var färdig. Och visste inte när de var klara överlag. Det är så jäkla störet. Och sen fick jag ta cykeln, men jag cyklade faktiskt, vad blev det, 200 kalorier. Men det blev inte 20 minuter för jag klarade inte av sitsen. Och fast jag satte mig högt upp på sitsen så kasar jag alltid ner. Och jag blev så fucked up på det. Jag är jätteirriterad att jag kasar ner. Och jag märker inte att jag gör det heller förrän jag liksom har knäna upp i huvudet, känns det som. Nej, men lite överdrivet. Men ni förstår vad jag menar, liksom att man vill sitta på sadeln, inte längst fram vid den spissen liksom. Ja, vilket dilemma. Och sen när jag var färdig med det så gick jag in om omklädningsrummet och sen jag vet inte vad jag riktigt vad jag gjorde där innan, jag ska vara riktigt ärlig. Hämta mitt hoppbrev tror jag. Bara för att ha någonting. Och järans, jag började hoppa hopprep för i 1-2 år sedan. Och då var det dubbelhopp. Hopp och sen hoppa över repet. Så nu är det ju ett hopp över repet hela tiden. Men jag ska bara få in flowet med min andning. Sen är jag done liksom, så kan jag nu hoppa inte hur länge som helst för mina knän skriker också. Och det känner jag nu också när jag höll på nu. Så liksom, ja. Men det är så skönt att man liksom kan ändå må bra i det jobbiga som finns nu i världen fortfarande. Och det jag känner fortfarande också när det gäller den här situationen att jag orkar inte bry mig. Jag gör faktiskt inte det. Men till slut i alla fall, mycket om och med, så fick jag min coachtrainer och jag satte den på motstånd 14 som jag brukar. Men jag var så övertaggad för att jag fick coachtrainern så jag börjar få fort. Jag kan inte hejda mig, jag alltså, försöker verkligen men det går inte. Och jag vet inte, men i alla fall så fick jag gå ner till 10. Från 14 till 10, så det är rätt mäktigt faktiskt. Men jag höll på ändå i 20 minuter mer än det. 25 tror jag det blev. Så jag är jättenöjd. Och sen när jag kom hem så blev det, vad heter det, Kassler Grita ish med vitlökssås typ. Och så blev det en liten klodd på det. Jag frös in. Alltså så gott det var. Och det var inte alls mycket. Jag ville bara fortsätta äta. jag hade inget bröd hemma heller. Knäckebrödet har tagit slut så jag får ta lite lugnt där. Alltså nu äter jag, vad heter det, gröt så det sprudar ur öronen igen. Inte lika mycket som jag gjorde när jag jobbar, men det är en annan situation. Och sen blev det soffan så jag började titta på Mulan 2 där. Men i alla fall så jag vet inte om jag kände liksom att jag har inte riktigt tyckt om den filmen igen, alltså så här. Ja, det är någonting som jag kan inte se den
Ja, jag vet inte. Men sen gav jag upp den och ringer pappa. Han svarar inte. Han har inte ringt upp. Jag hoppas att han ringer upp nu i hela, för nu är det för sent. Nu ska jag lägga mig. Och sen la jag den åt sidan, telefonen, och började titta på YouTube. Och sen började jag med maten vid strax innan 4 och kyckling. Alltså maten var väl okej, det var inte det godaste jag ätit precis. Jag vet inte vad jag sabbade med, om jag ska vara riktigt ärlig. Det kan vara samma blåliken jag sabbar smaken med överlag. Jag kokade ännu mer pasta, för jag kände liksom suget efter pasta. Och då känner jag liksom att ät. Alltså jag har liksom tränat ät. Och nu har jag shakeat ännu mer. Och det var inte tänkt. Och nu börjar jag få inte mer rygg. Men och sen blev det soffan igen. Och sen blev det att jag shakeade loss där vid 7:30. Till 20:09. Och sen fick jag sitta och svettas av en stund. Och hoppade jag in sen vi blev lite för sent där. 20:10 typ. Och nu sitter jag här. Men dagen har varit bra i alla fall. Och jag ska upp tidigt imorgon. Åtta blir hon nog. Mamma ska hämta mig 20:10. Men det tar vi då. Det är en annan situation. Det ska faktiskt bli, jag hoppas jag kan vidja lite också. Alltså jag hoppas att jag har mjödat till mig att göra det. Jag kan göra så här. Utan att avslöja för mycket, om ni vet vad det är för någonting. Och ta med den också. Och sen ska de läggas ner naturligtvis. Mina ear preps. Ja, det var det. Och jag är jättenöjd att jag gick ner till gymmet idag. Alltså faktiskt, i och med att det inte blev någonting i måndags. Och jag hoppas att jag kommer ner på fredag. Jag längtar. Alltså jag längtar så mycket. Men jag vet inte, det är så svårt nu med tiderna när jag är på gymmet. Innan har det inte varit några problem. Men i värsta fall får jag ta cyklingen. Alltså cykeln. Alltså det är liksom, vad ska jag göra? Och jag har gjort matlista. En av de bästa sakerna jag någonsin har gjort. Jag ska faktiskt ta fram kött nu. Så jag inte glömmer bort det imorgon bitti, i och med att jag ska iväg. Så liksom, alltså seriöst. Jag måste ta fram kött nu. Alltså jag är så glad. Nej men alltså, jag känner mig lyckligt lottad. Jag mår bra, jag tränar fortfarande. Jag har varit hemma i 3 månader på grund av att jobbet har varit stängt. Det är inte mitt fel. Alltså det är ingens fel inom mitt jobb. Alltså så, jag klandrar ingen där. Det är ju på grund av situation. Nej men alltså jag mår bara så allmänt bra. Alltså får man lov att säga det i dessa tiderna? Får man lov att göra det? Alltså, ja. Nej men jag mår riktigt nice. Trött men riktigt nice. Jag säger nu godnatt och sov gott. Vi ses när vi ses och hoppas på att jag filmar lite imorgon och redigerar det jag har filmat nu. Jag har gjort 2 dagar. Och det blir nu säkert riktigt bra. Precis, var det inte långt att lägga ut. Jag tyckte det var för lite material. Godnatt och sov gott.